God jul! Ja, nu har det snart gått ett år. Ett år på vårt fantastiska Tegelviken med alla våra fantastiska tegelvikare. Vi vill önska er alla en fröjdefull, fridfull och lugn och härlig jul. Jag tycker... Välkommen till... Jan-Erik, håret. Så. Välkommen till dagens lycka. Det är dags för en brain break med rörelser. Var uppmärksam och häng med. Hur många renar springer förbi? Var uppmärksam och häng med. Om ni tror att det är 7 gör den här rörelsen. Om ni tror att det är 8 gör den här rörelsen. Om ni tror att det är 9 gör den här rörelsen. Och svaret är 8. Hur många tomteluvor hinner du se? Var uppmärksam och häng med. Om ni tror att det är 10 gör ni den här rörelsen. Om ni tror att det är 11 så gör den här rörelsen. Om ni tror att det är 12 gör den här rörelsen. Och rätt svar är... 12. Hur många äter skumtomtar? Var uppmärksam och häng med. Om ni tror att det är 7 gör den här rörelsen. Om ni tror att det är 8 så gör den här rörelsen. Om ni tror att det är 9 så gör den här rörelsen. Och svaret är... 9! Titta noga på bilden. Apan Alba på huvudet. Om ni tror att det är en mistel så gör den här rörelsen. Om ni tror att det är en tomteluva gör ni den här rörelsen. Tror du att det är renhorn gör i den här rörelsen. Och svaret är... Mistel. Hur många dansar inte Macarena?
Var uppmärksam och häng med. Om ni tror att det är sju, gör den här rörelsen. Om ni tror att det är åtta, gör den här rörelsen. Om ni tror att det är nio, gör den här rörelsen. Och svaret är... Hur många pennor ser du? Klara, färdiga, räkna! Om du tror att det är tio, gör du den här rörelsen. Om du tror att det är 13, gör den här rörelsen. Om du tror att det är 15, gör den här rörelsen. Och svaret är... 15!